Oh, God, beautiful, oh,
Lotte. Con Alotte Prana Fung. Rema mot ditt damm, alla seka hår, rama, rama, rama.
Oh.
säga om hyllan, va? Men det som är intressant är att Govinda Narayana, han är den största, den eviga, men samtidigt är han också en gud som i sin barndom levde bland kofrysare eller kohärdare och tyckte mycket om smör och mjölk och stal lite mjölk och smör av andra. Så han är väldigt omtyckt i hela Indien. Och det är naturligtvis Krishna som spelade flöjt också. Han är den som ger oss, som kommer till hela världen med glädje, musik och glädje. Ja, just det. Han har faktiskt 108 olika namn bland annat. Han har nog fler. Ja. Det är ungefär allt jag har att säga. Och detta blir vår sista sång. Och vad händer efter detta, Lars? Det löses allting upp. Ja, det finns lite indiska snacks där. Det finns indiska snacks. Och alla får sjunga med. Och alla får sjunga med. Det är en allsång. Ja, det är väldigt lätt.